Jorma kliver in i vinnarcirkeln som den avslutande kusken och gör det för tredje gången. Tre segrar, det måste du vara nöjd med under kvällen, va? Ja, mycket nöjd och fina hästar. Mm. Vad tycker du om Massimo Unico? Ja, han kommer nu av fem år, han kommer nu att starta. Han kommer bra starthäst och han växte också hela tiden. Och jättesnabb och bra idag och ut och jättefint upp och idag. Ja, han har inte startat som tre- eller fyraåring. Vet du varför? Jag vet inte. Ja, han nu kommer jag. Jag kan tro att han tjänar bra pengar. Ja, rejält snabb från start också. Ja, jättebra. En bra lopp på idag. Mm. Vad tyckte du om vinnaren i jubileumspokalen ikväll? Ja, jättebra. Han bästa hästen idag och vann och loppen. Och han bara egen tempo. Jättebra. Mm. Tack så mycket, Jorma, och stort grattis. Okej, tack.